Barn 6-10 år, öppen handfag, Rabban Hamed och Elias Al-Sakaf får göra sig redo. Poäng för Johannes Udin. Nästa tävlande, Rabban Hamed. Tackar så mycket, Rabban. Då har vi poängen för Rabban, 5,46. Nästa tävlande, Elias Al-Sakaf. Varsågod.
tacka. Nästa grupp, ungdomar 11-14 år, traditionell nordlig handform, gör sig redo. Och där har vi Bella Clifford, Hjalmar Svensson, Emil Flack, Juan Torres Benito, Calerio Carillo, Vincent Bräck i guld och Vincent Olsson. Bra, då har vi slutpoängen för Elias, 5,65. Nästa tävlande, Bella Clifford. Välkommen. Bella! Kajo! Bella! Kajo! Bella! Kajo! Poäng för Bella, 6,98. Nästa tävlande, Hjalmar Svensson. Ciao!
Poäng för Hjalmar, 7,57. Nästa tävlande, Emil Klapp. Poäng för Emil Flack, 6,55. Nästa tävlande, Jan Torres Benitez. Och jag ska bara säga vilka klubbar ni kommer från också så att ni vet. Det var ju bra. Stockholms Fors och Kung Fu kommer. Thank you.
Ja. 6,95. Nästa tävlande är det Carello Persson från Göteborgs Hobby. Poäng för Carello, 7,56. Nästa tävlande, Vincent Trekigöle. Då hoppar vi över Vincent och tar en annan Vincent istället. Vincent Olsson, Stockholms 2027. Poäng för Vincent är då 7,17. Då har vi nästa kategori. Ungdomar 11-14 år, traditionellt sydlig handboll.
Här har vi två tävlande. Det är Torbjörn Engman från Södra Hungar och Isak Eriksson också från Södra Hungar. Och vi börjar med Orion. Varmt välkommen. Då har vi poäng för Orion, 7,12. Nästa tävlande, Isak Eriksson, Södran. Poäng för Isak, 6,88. Nästa kategori. Samtida anfall, ungdomar 11-14 år. Två tävlande, Vincent Olsson, Meryl Ardasher. Och vi börjar med Vincent. Han byter kläder. Då ger vi honom någon minut.
Poäng för Vincent. 7,0. Nästa kanadens poäng. Kajor! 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 Poäng. 7,43. Då behöver domarna en liten kortare paus, så vi återtar 10 minuter. Och när vi kommer igång igen då kommer det vara traditionell nordlig handform senioren. Thank you.
Hallå, hallå. Vi kommer att köra om invägningen för Sandra nu alldeles strax. Vi är omklädningsrummet där uppe och pekar. Det är motsatt sida av sekretariatet. Här är omklädningsrummet. För det som ska tävla i Sandra så är det invägning nu. Thank you.
Hallå? Ja, okej, då kör vi, fortsätter vi med Paolo-tävlingen med nästa klass som ska presenteras strax. Påminner också om att det är invägning för Sanna nu. På andra sidan här, från sekretariatet. Och det kommer också vara en lunchpaus. Någon gång vid halv tolv, eller exakt när det blir. Men det blir i alla fall en lunchpaus. Och sen kommer vi fortsätta efter lunch också. Cirka timmes paus då. Och så, men nu är vi till Mattias att presentera fortsatta tävlingen. Ja, tack. Kör vi seniorer 18 plus, traditionellt mål i halvpar. Och tävlande i gruppen har vi då Sadan Alarome från Bors- och Kungfu-föreningen i Örebro. Vi har Frank Besanto från Kungfu Stockholm IF. Vi har André Hermansson från Göteborg Sjödin. Vi har Kristoffer Litti från Göteborg Sjödin. Och vi har Fredrik Andersson, Stockholm Bors- och Kungfu. Jag är redo.
Ja. Poäng för Saddam, 8,58. Nästa tävlande, Frank De Santo. Ja, poäng för Frank, 8,34. Nästa tävlande, André Henningsson, Kjellstorpa och poäng för André. 4,8,77. Nästa tävlande, det ska bli Göteborg förbi. Göteborg! Ja! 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 Ja!
Poäng för Kristoffer. 8,23. Nästa tävlande, Fredrik Andersson, Stockholms Börsråd. Börsråd. Då har vi poäng. 8,5. Då har vi nästa grupp. Traditionell sydlig handform för seniorer. Tävlande gruppen har vi Sebastian Ljusberg från Söderhamns Ungarn, Joakim Sandman, Umeå Ungarn, Martin Spelens, Umeå Ungarn, Anton Svensson, Söderhamns Ungarn och Felix Lundström från Umeå Ungarn. Sebastian, först upp på plan. Poäng för Sebastian, 7,72. Nästa tävlande, Joakim Sandman.
Poäng för Joakim, 8,54. Nästa tävlande, Martin Spierens. Poäng för Martin, 8,12. Nästa tävlande, Anton Svensson från Södra. Poäng för Anton, 7,7. Nästa tävlande, Henrik Lundström, Umeå. Yeah.
poäng för Fenix, 8,26. Nästa grupp. Traditionell samtida handform, damer, seniorer 18+. Tävlande då har vi Sandra Eriksson, Bollens Kung Fu, Emma Barlow från Stockholms Borsho och Helena Spets från Bodan Kung Fu IF. Först upp är Sandra Eriksson. Som ni ser så är det här en ganska blandad klass. Vi får ett bra urval på former och stilar i den här kategorin. Då har vi poäng för Sandra. 8,23. Nästa tävlande. Vänta vad är
poäng för Ebban. 8,6%. Nästa tävlande, Lena Spets. Poäng för Helena, 8,59. Nästa grupp, samtida handform, herrar som i år. Tävlande där har vi Saddam Al-Romi, Borsjö-Kumpu-förening i Örebro. Jonathan Nilmark, Borsjö-Stockholm IF. Fredrik Andersson, Stockholms Borsjö-Kumpu. Filip Hansson, Göteborgs-Avet och Masoud Akhtar. Borsjö Stockholm IF. Och uppförst är Saddam. Varsågod.
poäng till Sanna. 8,77. Nästa tävlande, Jonas Sandén. Poäng till Jonathan, 8,66. Nästa tävlande, Fredrik Andersson.
Poäng för Fredrik. 7,7. Nästa tävlande, Filip Hansson. Poäng för Filip, 4,48,49. Nästa tävlande, Mattias Aspen. Yeah.
poäng för Masoud. 8,45. Då så, då är vi klara med den första delen av Taolo-tävlingen. Och vi kommer ha prisutdelning nu för den första delen. Så alla som har tror sig få en medalj kommer att få det, såklart. De som har placerat sig på rätt ställe. Så om vi får be alla komma ner hit till mattan som har varit med och tävlat här på förmiddagen, så kommer vi börja köra igenom alla grupperna. Och alla tävlande får också ett diplom. Det kan ni komma fram också och hämta här vid prisbordet vartefter. Finns Tasnim här någonstans? Tasnim? Vi behöver lite hjälp här vid prisutdelningen. Då ska vi börja med pojkar och flickor 69 år. Och på andra plats har vi Ravan Hamed. Ravan Hamed. Varsågod. Så har vi Elias Al-Sakraf. Då en stor applåd till de minsta i tävlingen. Då så nästa gäng är pojkar, ungdomar 11-14 år samtida. Och på andra plats har vi Vincent Olsson från Stockholm Börs och Kung Fu. Och på första plats har vi Hiroshi Adache från Börs och Stockholm igen. Nästa grupp har vi pojkar och flickor blandat 11-14 och traditionell nordlig handform. På tredje plats Vincent Olsson, Stockholm Börs och Kung Fu. Och på andra plats Kaleido Carillo Persson från Göteborgs Shaolin. Och på första plats
Hjalmar Svensson från Göteborg känner vi. Och en stor applåd till alla. Ja, nästa klass har vi ungdomarna till 14 år, traditionell sydlig handform, pojkar. På andra plats, Isak Eriksson från Söderhamn som har kung fu. Och på första plats, Orion Engman från Söderhamn som har kung fu. Tack så mycket. Stor applåd. Nästa klass har vi här seniorer samtida handform. Det som är alltså en SM-klass. Och på tredje plats har vi Filip Hansson från Göteborg Shaolin. På andra plats har vi Jonathan Minmark från Vörs i Stockholm. Och på första plats Saddam Al-Rahomi från Vörs i Stockholm. En stor applåd. Tack så mycket. Nästa klass har vi herrar seniorer i traditionell sydlig handform. Nordlig handform, jag har också fel. På tredje plats har vi traditionell nordlig handform alltså, som också är sin klass, seniorer. André Hermansson, Göteborgs Avril. På andra plats, Fredrik Andersson från Stockholms kultur. Och på första plats, Saddam Al-Rahomi från Vörs i Stockholm i Örebro. Igen. Nästa klass, nu har vi traditionell sydlig handform. På tredje plats, Martin Sperens från Umeå Hundar. Och på andra plats, Felix Lundström från Umeå Hundar. Och på första plats Joakim Sandman från Umeå Hundar. Tack så mycket. Nästa klass, damer och seniorer. Traditionell och samtida. Som ni har märkt, antar jag många av de flesta, så får vi slå ihop vissa klasser. Det gör att bedömningen blir svår för domare och så vidare. Men vi ser ändå det som en bättre sätt att genomföra tävlingen på, där alla får vara med och tävla mot andra. Så att då blir bedömningen beroende på overall performance kan man säga. Tredje plats i denna klass. Traditionell och samtida, Sandra Eriksson, Bollnäs kung fu. Andra plats, Emma Wallon från Stockholm, Vörs i Stockholm. Och första plats, Helena Spets från Rodan kung fu. Yeah.
Tack så mycket. Som sagt, alla som har tävlat nu kan komma fram och hämta sitt diplom här vid medaljutdelningen. Alla som har tävlat, kom fram och hämta ert diplom. Vi blir klara med den här första delens prisutdelning. Och vi tar en lunchpaus cirka en timme. Så vi kommer köra igång igen cirka 12:45. Alla deltagare som har tävlat, som sagt, vänligen kom fram och hämta ert diplom. Med tecken på att ni har varit med. Det går jättebra att ta fotografier här om man vill med klubben och så vidare. Framför prisutdelningen. Då ses vi igen 12:45 cirka. Tack så länge. Thank you.
Hallå. Då så, då ska vi köra igång både samba-tävlingen och tango-tävlingen del 2. Och Paolo kommer presentera ett vidare om Mattias här med grupper och tävlande. Ja, då kör vi igång. Hallå. Första gruppen är traditionell kort vapenform, seniorer och juniorer. De tävlande är Fredrik Andersson. Ska vi köra igång sandan här? Stockholm med Gorsosundbun. Axel Westerkull, Göteborg Fröding. Röderingarna i Sanda. Sebastian Ljusberg, Söderhamn. Den här matchen med Sanda Herre, Söderborg 18 plus. Göteborg Fröding. Klass, Anton Svensson, Söderhamn Kjellberg. I Röderingarna, Göteborg Fröding. André Hermansson, Göteborg Fröding. Och Joakim Sanda, Ljusberg. Och i Blåringarna, också från Västerbergsberg, har vi Meran Kjellberg. Första rundan. Poäng för Fredrik Andersson. 8,14. Nästa talare. Axel Westerkull, Göteborg Fröding. Thank you.
poäng för Axel. Och applåder för honom. Nästa tävlande, Sebastian Jukkel, Sörensson, Ingar. Vinnare i rött, Tava Aluami. Poäng för Sebastian, 8,2. Nästa tävlande, Kristoffer. Har vi några hinkar? Då har vi nästa match på Sandamattan. Det är B-klass, lättkontakt, minus 70 kilo. Det är uppvisningsmatch mellan Paolo Pasquale och André Adolfo från Stockholms U21.
kan. Oh, please.
Go, Paul! En minut kvar, knappast. Go, vänta inte för länge nu, boxa! Såja, boxa, in och svep där! Såja, ut man! Såja, försäkta Paul! Upp med gavarna! Poäng för Arvid, 8,2. Nästa tävlande, André Hermansson, Viktor Sjövin. Nästa tävlande, Joakim Sandberg. Jag vill inte gå in där inne med öppen gard. Ut då! Paolo, aktiv! Daja! Fyra! Låt han lite! Fyra, Paolo! Fyra! Aktiv! Börja boxas. Börja boxas. In på kroppen. In på benen där. Fyra! Fyra!
Thank you, Megan. Ett, två, kom igen. Ett, två. Ett, två, nu. Ett, två. Spark.
Jobba på en gång!
1-2, kom igen! Så ja! Ut och putta! Så ja! Ut och slå! Ut och jobba in igen! Slå! Så ja, Jesper! Ut och slå! Kom igen! Ja! Poäng för Bella, 7,75. Ja, vi besöker jag som en del av Bella. Karelo, Pärsson. Jag är Karelo! Vi hade tyvärr ganska få matcher idag, beroende på att många är sjuka och skadade, bland annat. Och det är naturligtvis jättetråkigt, men det är sånt som händer. Men vi är glada för dem som har ställt upp här, kört kända i alla fall. Och nästa stora tävling i Sverige är Nordic Open i december. Tack alla sammandomare och deltagare så länge.
Poäng 7,65. Nästa tävlande, Isak Eriksson, Sörans Kungar. Poäng 7,5. Nästa tävlande. Hjalmar Svensson, Peter Sjödin. Nästa tävlande. Vinterdolen, Stockholmsförsäkringen. Yeah.
Poäng för Vincent, 7,74. Nästa tävlande, här är det bästa, Göteborgs Arena. Poäng 7,99. Poäng 7,89. Nästa tävlande är Lennart Söderlunds.
poäng, 7,64. Då går vi in på nästa kategori, som är juniorer, pojkar och flickor. Juniorer 11-17 år, lång vapenform. Det är med ägande. Jag räknar upp den här. Nej, vi behöver ingen konstänkare. Vi kör nu. Vad ska jag säga? Det är lite snäll och bakom form. Det är seniorer. Kristoffer, inte jag för Göteborg för dig. Ja! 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 Poäng till stoppen, 8,43. Nästa tävlande, Fredrik Andersson, Stockholms Jordskiftningsbud.
Poäng 8,44. Nästa tävlande, Martin Stenberg. Poäng 8,13. Nästa tävlande, André Henriksson med Conny Fardin. Poäng 8,52. Nästa tävlande,
Fenix Mills var det olika. Poäng 8,40. Nästa kategori är då damlag seniorer. Tack snälla som har fått på. Tre tävlande. Eva Barrock, Stockholmsbor 27. Emilia Hask, Göteborg Följin och Sandra Eriksson, Bollnäs. Ebba, varsågod. Poäng 8,69. Nästa tävlande, Emilia Hask, Göteborg Följin. Det går att göra.
soldaten och allting. Ja, ja. Thank you.
poäng för Sandra. 8,35. Nästa kategori. Herrar och seniorer, samtida lång vapenform. Masud, Axel och Jonathan. Vi börjar med Masud. Välkommen. Poäng, 8,53. Nästa tävlande. Ja,
Tjena. Tjena. Jag vill lite se. Ja. Poäng. 8,65. Nästa utgången. Varsågod. Då kommer vi till dagens sista kategori. Duellan, så lagfall, och tvåmansvar. Ska det vara bara två lag? Vi har tre, eller sex tävlande. André Hermansson, Jekvar Farid, med någon. Anton Svensson, Sadam Sundberg, med någon. Och Jokin Sandman, med någon. Med någon. Men domarna behöver först en liten paus. Tack för att du kan andas ut. Behöver du? 5-8 minuter. 5-8 minuter.
Dra igång sista kategorin. Göteborgsdaniel, varsågoda. Yeah.
poäng. 8,36. Nästa tävlande är Söderhamn som är. Varsågod. Poäng 7,82. Och som sista för dagen, Umeå. Poäng 8,28. Fortsätt.
Då så. Då är vi klara med detta års SM. Det var jättekul att se alla. Jag tycker att vi har fått jätteduktiga med här i Paolo. Det har varit jättekul att se faktiskt. Vi kommer nu ha en prisutdelning för den andra halvan och samman. Och efter det så blir det en landslagssamling för alla medaljörer och de som är intresserade av lite grann information hur det fungerar med landslaget. Så alla där är så att säga välkomna och ta del av det. Men vi ska börja med prisutdelningen som vi kör igång nu alldeles strax. Då så, vi kommer börja med Sandland. Det är tre matcher i Sandland. Och första matchen, senior herrar minus 65 kilo, B-klass. Och på andra plats, Mälaren Sjösadi från Västerås Pajor. Mälaren Sjösadi. Och på första plats där man Irmar från Västerås Pajor. Stora applåd. Tack så mycket. Och därefter har vi sista matchen minus 70 kilo som var en uppvisningsmatch för att man kom från helt olika klasser. På andra plats Andrea Dolfo från Stockholm Börsen Kung Fu. Stora applåd. Bra,
bra, då ska vi gå vidare till Paolo. Då börjar vi med juniorer 17 år lång vapenform. På tredje plats, här har vi Ardashev från Börsen Stockholm 9. Ni får ta bilder sen, flytta på er nu. Och på andra plats är Jon Hässle, Göteborg Shaolin. Och på första plats Hjalmar Svensson, Göteborg Shaolin. Det här blev alltså en SM-klass junior. SM för att det var blandat och de äldsta var så pass gamla. Så det blev en äldre klass man tävlade i. Bra! Stora applåder till grabbarna! Vi går vidare till nästa. Samtida vapenform här är seniorer. På tredje plats Masoud Afzali från Borussia Stockholm. På andra plats, Axel Westerkull från Göteborg Shaolin. Och första plats, Jonathan Nilmark, Börsen Stockholm. Så jag också passa på att säga att alla som inte är medaljörer får ett diplom. Det är bara att komma fram och hämta det här vid medaljbordet. Om man inte har fått ett diplom, kom man hit och hämta det. Jag har varit med i träningen. Tack så mycket! Då vill jag till nästa. Samtida kort vapenform, herrar. På tredje plats, Masoud Afzali, Börsen Stockholm. Andra plats, Jonathan Nilmark från Börsen Stockholm. Och första plats, som vi känner till i det här laget, Saddam Al-Rahomi från Börsen Stockholm i Örebro. Så mycket. Nästa har vi traditionell lång vapenform här. Seniorer, tredje plats, Kristoffer Lekti. Andra plats, Fredrik Andersson från Stockholm och Stockholm. Och första plats, Andrea Hermansson från Göteborg och Stockholm. Tack så mycket! Stora applåder! Därefter har vi seniorer och juniorer, direkt vid Islunds juniorklass. Traditionell kort vapenform här. Tredje plats, Joakim Sandman från Umeå Hungar. På andra plats, Kristoffer Lekti från Göteborg Shaolin. Och första plats, Axel Westerkull från Göteborg Shaolin. Tack ska ni ha.
Därefter har vi damer som vi kommer att vara på form. Seniorer, tredje plats Sandra Eriksson från Bollnäs kultur. Andra plats Ebba Ballo från Stockholm och 27. Och första plats Emilia Ask från Göteborg Showling. Niklas är han med mössa som står längst ner i hörnan och